Du lär dig lättast när du tycker att det är roligt. Vi tror på framtiden för att vi tror på barnen. Därför vill vi att det är barnen som ska leka sig till en fossilfri och hållbar framtid. En stor andel av de ökade utsläppen av växthusgaser kommer från sättet vi utvinner, omvandlar och använder fossil energi. Andelen fossil energi utgör nästan 80% av den totala energitillförelsen globalt. I Sverige tar vi ofta energin för givet och därmed använder den på ett slösaktigt sätt. Vi tror att vi kan motverka slöseriet av energi genom att arbeta förebyggande. Och för barn att förstå redan i en tidig ålder hur mycket resurser det krävs för att skapa energi. Och detta gör vi på ett roligt sätt. Lösningen är lekplats och för både barn och ungdomar, kanske till och med vuxna, att lära sig om energiförsörjning genom att leka. Detta gör vi genom att ta vara på rörelseenergin i lekplatsen och göra om den till energi som till exempel kan få en lampa att börja lysa. I vår marknadsundersökning framgick det även att barn och ungdomar lär sig bättre praktiskt och därför lär vi barnen om energiförsörjning och om förnybar energi på ett aktivt men lärorikt sätt. Nästa gång barnen går ut ur ett rum tänker de, om jag inte släcker lampan utsvarar det att jag måste gunga i ett visst antal minuter och då är det lättare för dem att komma ihåg att släcka lampan. Denna lösning är även lätt att genomföra enligt Filip Abrahamsson som är projektassistent vid industriella elektronik och automation på LTH. För att lekplatsen ska göra ännu mer nytta valde vi att även koppla lekplatsdelarna till de globala målen. På varje lekplatsdel ska det även finnas information om de globala målen så föräldrarna kan läsa det och sedan förklara det för sina barn. Då kom vår grupp på hur vi ska kunna lära barn redan i en tidig ålder att inte slösa så mycket energi. Med en lekplats som då lär ut undermedvetet om hur mycket energi som slösas. Sedan utvecklade vi idén tillsammans, intervjuade Filip Abrahamsson på LTH och utförde en marknadsundersökning. Kom ihåg, lek ger energi och med denna lekplats hjälper vi dig.